Vi är på riktigt Sveriges bästa liveband. Jag känner ändå att ni bara halvt tror mig. Då säger jag så här. Hur många andra band känner ni till som kan skapa totalt fucking punkös över hela fältet bland folk som inte ens lyssnar på punk? Bara genom att göra så här.
för att vi är klara med er. Fuck!